lyssna. Och nu står vi här mot Örebro. Ja. Och hände lite olycka. Ja, det är däcket här har gått sönder. Ja, det var lite olyckligt att bilen så här. Och så att vi bad då. Ja. Och så har vi kom in faktiskt i B för utvagnen. Ja. Vi bad ganska länge för utvagnen. Nu blir det för utvagnen och drog lite skydd. Vi klick igång verkligen så här. Och sen så typ 10 sekunder senare bara känner man hur bara bobblar så här. Och bara hela husvagnen är bara nej. Funkar så här. Så vi känner lite fight där om husvagnen. Men nu är jag på tag på en reparatör och vi ska försöka fixa däcket nu så det kommer att fixa. Oh, nice. Alltså, men det är lite roligt. Glädje herren ska oss fiska. Amen. Det är mission. Detta är mission. Yeah. Man ska ha husvagn, man ska ha husvagn, så slipper man att resa. Man ska ha husvagn, så att man blir glömd. Man ska ha husvagn, för man blir glömd. Yeah. Watch baby, watch baby. I got it like that. Watch baby, watch baby. So I got it like that. Ja, men vi har pratat med Jimmy liksom. Och då ringer de ju upp honom. Men det är helt så vi har fått en makalös plats. Ja, nu kör vi det. Ja, nu kör vi bort alla. Berätta, berätta här. Bara, vad har hänt? Alltså vi var borta vid torget då. På, det är flera tusen pers där och vi pratade med en polis där om vi kunde få en plats där på ett ställe som heter Soltorget då. Precis i närheten där allt folk är. Så nu kommer vi kunna få vara där och vet du, ja, dela ut pannkok och så vidare då. Bara vi inte är i vägen så halleluja, det här blir väldigt bra vet du. Det är Gud öppnar den här dörren alltså. Absolut. Så det, poliserna ger tillstånd. Då åker vi igång, smid! Alltså det är ju flera band här och spelar nu alltså. Och vi var inte ens säkra på om vi skulle åka hit. Vi bara åkte hit så visade sig att det är en festival tydligen då. Med massa band och det är mycket folk alltså. Och vi har fått en jättebra plats. Gud har förut berättat alltså. Plats åt oss alltså. Det är ingen slump att hur det passar sig alltihop alltså. Det är makalöst. Det är bara Jesus uppe. Det är helt underbart alltså. Ja visst. Alltså vi kommer prata med så mycket folk alltså. Alltså om det här är en festival som pågår hela helgen alltså. Ja. Då måste vi fortsätta. Ja. Så här nästa nu är det. Vi är i Karlstad, en ny stad, och vi har börjat amenisera oss där och vi står mitt på torget. Och vi har haft väldigt bra samtal faktiskt. Första killen, eller jag pratade med tre killar faktiskt, jag vågade inte amenisera för så många förut. Men det kändes bara helt naturligt. Och så fick jag berätta om vad vi gör och om hela konceptet och att vi berättar om Gud och Jesus och sådär. Och de var intresserade faktiskt. Och ja, vad mer ska jag berätta? Alltså jag fick, jag var väl välsignelse med dem och jag fick verkligen be personligt för en person och sådär. Och... Jo, vi har fått prata med mycket personer ikväll. Vi har fått prata med en del, jag fick prata personligt med en kille och en tjej. Vi pratade jättelänge, typ 2 timmar minst alltså. Om allt om grekisk filosofi till hur världen skapades och sådär. Det var jättekul faktiskt var det. Så vi fick be för hans flicka på slutet. Och sådär. Och sen fick vi frågade han om vi fick be för honom, men han ville inte och sådär. Men vi har satt mycket frön och de har fått en annorlunda bild av kristendomen än den världen liksom målar upp sådär. Så att de fick en bibel sådär och sen har de fått också möta kärlek från riktiga kristna, för det tror jag världen behöver. Så. Hur tycker du stämningen har varit här annars då liksom? Stämningen är bra.
det var helt fantastiskt hur det löste sig med platsen och allting här med torget och sådär. Vi hade en plats först i parken och sådär, men det var inte bra för att folk gick förbi den och det var tomt. Men sen kom vi här och det är liksom det mitt inne i stan och folk, alltså alla pubbar är här. Och det är någonstans festival här, så att det är jättemycket folk. Folk går förbi, ja, och folk, alltså, som du ser, det är folk överallt. Det har varit mycket tid för vittnande och mycket tid för bön och för utmaning liksom. Och sen man är liksom, det är så gott att ställa frågor som okej, alltså, vad är det du lever för? Vad är syftet med ditt liv? Alltså de frågorna berör alltid människorna. Och det är de frågorna vi behöver ställa till dem, alltså, för annars så vet de ingenting. Så är det coolt där. Det är kul. Ja. Det var lite spontant också. Vi tänkte, det var ju... Det hade inte riktigt planerat egentligen så här, utan det blev lite så. Ja, visst. Så det är häftigt att du bara löser saker liksom. Ja, visst. Ja, så. Tack. Får jag fråga dig vad du tycker om pannkakskyggan? Om pannkakor så här. Pannkakor, är det gött? Jag kallar det pancake. Plättar. Plättar då? Nej. Kolla hur glada alla är. Och sen kommer vi upp här till en fantastisk morgon med bara med frukost. Och bara... Fantastiskt. Okej, hörni. Vi har fått en ny kompis med oss på resan, David! Yay! Fan! Wow! Det var roligt! Bra, David! Okej, vi är för ditt leda! Bra! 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 Var är faran? Jättetid. Men du, kan du inte berätta vad det sista som hände innan vi kom hit? Alltså när vi precis äntligen har fått släckt grillarna och fått aning på allting, bara satt i bilarna, nu ska vi åka. Precis när vi ska rulla iväg så får vi punktering. Nej! Vi lagar en liten sån här skum. Okej, så nu får vi veta om man kan åka länge på skum eller inte.